Hej och välkommen till Preppertankar. Idag ska vi titta på en liten vinterprepping-grej. Eller campinggrej kan det också vara för den delen. Det här är en gasolvärmare från Mr. Buddy. Den här modellen heter Mr. Buddy Heater. Den har en modellbeteckning på MH9BX. Den väger 4,8 kilo, så den är inte jättetung. Det är utan gas. Den är 33 cm hög utan det här handtaget uppfällt. Alltså i nedfällt läge är den 33 cm. Bredden är 34 cm och då har jag mätt från den här bredaste punkten till den bredaste punkten på andra sidan. Den värmer mellan 4000 och 9000 BTU. Lägsta effekten är 4000 och sen går den steglöst upp till 9000. Och det motsvarar ungefär 1150 watt till 2600 watt. Så den värmer på ganska bra faktiskt, även fast det här är en av deras mindre modeller. Jag tror det är den näst minsta modellen i den serien. Det finns en ännu mindre som endast använder såna här butantuber. Då. Använder du en stor gasoltub, en sån här 450 grammare, så säger Mr. Buddy att den ska kunna räcka i 5,6 timmar. Ja, 4,5 i alla fall. Kan jag hålla med om. Och den ska klara att värma upp 225 square feet. Och det 225 square feet, det motsvarar cirka, ja, det är 20,9, så man kan säga 21 kvadratmeter då, i princip. Och det stämmer ganska bra faktiskt, för den här har jag kört i vårt vardagsrum och det är väl kanske 27 kvadratmeter. Och det blev faktiskt markant varmare när jag stängde alla dörrar till andra rum så inte värmen kunde smita iväg. Då kände man att det blev ordentligt varmare. Som sagt, den går på gas. Och i Sverige så brukar det följa med en adapter. Det här är en solid mässingadapter som följde med när jag köpte den. För jag köpte den här från Sverige. Men den här väger jättemycket. Den här väger 250, kanske 300 gram den här. Så jag har skippat den och köpt en i aluminium istället. Från eBay faktiskt. Och det funkar bra. Jag ska visa hur det funkar då. Vi kan köra med den här lilla tuben. Det kommer ju se lite konstigt ut, men det blir ingen skillnad så att säga. Då skruvar vi in adaptern. Och så ska vi se om jag får i gängerna här. Så där. Man behöver inte skruva jättehårt utan bara så att det sitter lite grann. Nu är den fastskruvad där. Då har vi reglaget här. Nu är den i off-läge. Där är själva tändningen. Och så är det steglöst. Jag reglerar värmen där. Och det man gör nu, det är att jag trycker ner, vrider den till tändningen så att den fastnar i det läget. Nu håller jag ner det här en liten stund. Och då kommer gasen från tuben och går igenom hela systemet och kommer fram här till där gasen kommer ut. Och efter en liten stund, bara några sekunder, då kan jag trycka ner här. Och då startar den där lågan. Tändningen, piloten som det står i manualen. Och nu efter en liten stund när jag har hållit i även den, då kan jag släppa och vrida till
till högsta ska man göra. Och nu har den börjat. Nu är den i full gång. Det är en keramisk platta där, det där vita. Och den keramiska plattan kommer bli väldigt varm. Alltså den blir så varm så att den glöder ilrött efter ett tag. Nu kanske inte syns, men det syns lite att den blir lite röd, va? Och det blir ganska varmt. Jag har sett på YouTube att folk har byggt ställningar här och faktiskt stekt saker här ovanpå med stekpanna. Och det blir faktiskt så varmt. Den här är ju den är ju superbra i preppingsyfte. När det blir kallt inne, eller du kanske är i ett tält som är gjort för kamin. Då kan du köra den här där inne så länge det är hyfsat högt i tak. Jag skulle säga, är det mer än 1,5 meter, då är det ingen fara. För så varmt blir det liksom inte. Nu ser inte ni det, men nu håller jag handen cirka 1 meter över och det är inte jättevarmt. Men mycket av värmen åker framåt. Så funkar den. Och jag kan reglera här då. Hur pass mycket jag vill att den ska. Mycket gas liksom, mycket effekt. Så funkar den. Och när jag vill stänga av så vrider den bara till off-läget. Och stänger den av sig självt. Det som även är bra med den här. Mr. Buddy säger att den här är indoor safe. Och det är tack vare att om den tippar, den har ett tippskydd åt vilket håll som helst, då stänger den av sig självt. Och den har även en inbyggd mätare, eller vad man ska säga, så att blir syrenivån låg i omgivningen, då stänger den också av sig. Så den är relativt säker, den här. Men jag hade nog haft en sån här kolmonoxidmätare i närheten ändå, för säkerhets skull. Även om det kanske inte behövs riktigt, men jag vill ändå vara på säkra sidan. Den här är jättebra, men jag har upptäckt att när det är kallt runt omkring, då blir gasoltuben väldigt kall, för att den står ju på hela tiden och då blir den kall och då kommer ingen gas och då stänger den av sig självt, har jag märkt. Och då har jag kommit på den lösningen att istället för den här adaptern så har jag köpt en sån här. Det här är en förlängningssladd som jag först skruvar i där i. Kan göra det. Och när den sitter där, då kan jag använda gasoltuben och ställa den en bit framför. För då, om jag ställer den där då liksom, ja, man får ju ställa den kanske lite grann på sidan så där. Då värms den upp samtidigt lite grann, så att den inte hinner bli jättekall. Och då kommer den mata gas hela tiden. Och det har funkat jättebra för mig. Man kan inte ställa den här precis liksom, utan det får ju vara lite på sidan där det kommer lite strövärme på sidan så att säga. Och en annan grej som är jättebra. Du kan även ha adaptrar så här. För butangasen då. Och ha den där, eller ja, hur du nu vill ha den. Och det finns även andra adaptrar. Jag ska hämta den här. Det finns även såna här adaptrar. Det här är alltså en adapter för att kunna ha flera Lindahl-valvtuber.
Så har jag en sån här, då kan jag ha en där och en bredvid. Eller kanske 2 stycken 450 gram kan man också ha. Och då är jag ju helt plötsligt uppe i 900 gram. Och då räcker det ju dubbelt så länge. Kommer inte ihåg om jag sa att den ska räcka ungefär på en sån här då. För mig har det räckt ungefär 4,5 timmar. Så med 2 då så blir det cirka 9 timmar totalt. På lägsta effekten. Och ungefär hälften då på max då, lite mindre. Så kanske 4 timmar på högsta. Om man har 2. Och det finns även såna här för flera. Jag har sett för 3, 4 och även 6 stycken. Så i princip så skulle du kunna ha 6 stycken 450 grammare då. Och det... Vad blir det då? Det blir ju liksom 9 gånger, det blir 2,7 kilo gas. Och vad sa vi? 9 timmar gånger 3 då, så kanske 27 timmar då, totalt på lägsta skulle du kunna i princip kunna ha med om du har en sån här adapter för 6 stycken. Och det finns även såna här adaptrar för butangasen så man kan ha flera. Jag har sett 3 eller 4 kanske till och med. Men har man 3 då så blir det de här är på 227 gram. Så 3 stycken blir ju 600, ja, strax under 700 gram. Och det borde ju räcka kanske 8 timmar. Nej, vad blir det? Ja, men säg 7,5 timmar då kanske. Det är ändå ganska bra. Och de här är ju mycket billigare än de här också. Kan man tänka på. Nej, det här. Är du rädd för att det ska bli kallt? Värmen slutar gå som det gjorde för oss förra vintern. Då slutade fjärrvärmen att fungera i staden där vi bor. Ja, det var cirka ett år sedan tror jag det var. Då körde jag den här i vardagsrummet. Vårt vardagsrum är lite under 30 kvadratmeter. Jag stängde alla dörrar så till vardagsrummet för att det inte skulle smita ut någon värme. Och startade den här. Och det blev väldigt mycket varmare. Vi kanske hade 17 grader typ inomhus. Det var ju liksom hyfsat kallt. Och när man har ett litet barn så tyckte ju barnet att det vart ganska kallt. Och så då körde jag på den här för hennes skull då. Och då kunde man ju leva ganska normalt igen. Så men det är en bra preppen-grej. Du kan ju ha den om du är extremt frusen av det också. Ha den som extra element. Och köra den, sitter du i ett lite mindre rum så kan du köra på den här i 5-10 minuter med jämna mellanrum med typ en sån här. Då blir det ju väldigt billigt. Det blir nog billigare än att ha ett extra eluppvärmt element tror jag. I längden i alla fall. Som sagt, bra vinterprepping-grej. Jag har haft mycket nytta av den här. Och jag kommer nog använda den här när jag skaffar ett större tält som är för kamin. Då kommer jag nog faktiskt ta med den här, för det här är så smidigt att kunna sätta på natten. Så länge man har bra ventilation såklart. För då behöver man inte hålla på och peta in massa ved i kaminen. Utan låta den här gå i hela natten när du ligger och sover. Bara ha med ett kolmonoxidlarm och bra ventilation så kommer det bli perfekt. Men hoppas ni har fått nytta av den här videon. Den har varit lite halvlång. Men som sagt, likea, subscriba, kommentera. Så hörs vi i nästa video. Ha det bra. Hej då.